Hallå, hallå, välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt av Kebabchef. Och vi ska laga lite bröd till att börja med. Jag har lagt i lite cookie hearts, croissant och raspberry pie. Vi ska göra bröd. Jag ska se. Flour. Yes, ska vi ha. Salt. Det är lite svårt att greppa taget om den där, för det är som sagt så att den är så. Sen ska vi ha kött, två köttbitar då. Där har vi dem. Den kan vi stänga. Där. Kör igång den där till att börja med. Den, vad behöver vi ha mer då? Vilka har vi här? De har vi så vi klarar oss. Just de där har vi också så vi klarar oss. Eller när jag inte heller gjort någon gång. Det kan vara kul och peppa något nytt. Ta den där tänker jag. Stoppa in den. Så vi ser som inte här bränns bara. Allt bröd på ett ställe, tänker jag. Mm.
Då är det bara jelly kvar nu att vi ska göra. Ja. Det har jag också aldrig gjort förut, så det blir helt nytt för mig. Jelly då, jag har aldrig gjort det här, det är en ny version, ny grej för mig också. Ska vi se här, gelatin powder, köpte ingenting som sist tror jag, raspberry jar. Nej, ska gå och köpa lite grejer. Upp till 59 gäster eller annan. Frågan är hur mycket man får, gelatin powder, vart har vi den någonstans då? Lemon också. Orange, apelsiner och lemon. Citron. Så kör lite apelsiner. 10 apelsiner. Och sen kör vi. Kör vi där någonstans då? Där uppe har vi någonting. Så. Så här kan man inte lägga dem på varandra och starta, för då blir det... Man får springa fram och tillbaka. Ja, den här har jag aldrig gjort förut, så att det är helt nytt för mig. Så. De här måste in i kylen som sagt var, men vi hinner ju göra. Ändå. Så. Tre orange slice. Så, nu ska vi se det då. Vi kan väl ta fram de här citronerna tänker jag först. Så vi använder dem först eftersom att det faktiskt är kvar. Så då tar man gelatin powder. Mixing bowl. Lemon slice och 3 lemon slice. Du får ju inte så många. Antar att det är en vi ska ha. Där är sån här orange, 3 stycken. Frågan är hur mycket får man på den här då? Oj, okej. En. Två. Du får 3 per stycke, det är bra. Och sen socker. Sista sockerpaketet. Sen mixa. Vad man kan lägga upp på den här. Okej, jag fick bara 2 stycken. Nu gör vi en sats till helt enkelt. En sån. Så den där skvätter iväg så långt. Så, och så socker hade vi inte, för vi får köpa socker. Det är ingen mening så vi har 2 stycken bara, det kommer ta slut fort. Socker. Så länge som där, så länge som man köpte socker. 2200. Vi har ju pengar, vi har ju 70 000 så att det är rätt lugnt. Och socker går åt till mycket så att det är bra.
kommer göra lite bakverk också. Då behöver vi ha sockerkött. Så, mixar där. Så tar jelly. Det här var ju liksom enkelt. Lägger in det i kylen. Sen ska vi ha extract jelly. Exakt. Strawberry. Så antar vi ska behöva ett. En jordgubb antar jag. För jelly då. Så att vi får ta fram fyra jordgubbar. Vi har fyra jelly. Så det här ska vara receptet helt enkelt. Missing in a jordgubbar. Okej, jag ska inte slicea jordgubbarna. Det var ju en miss av mig då. Jag ska inte mixa så jag inte slicea dem helt enkelt. Antar jag i alla fall. Det är så. Men jag hade hellre velat ha en slice av dem, ska vara ärlig. En sådär. Eller är den inte känner av. Den känner av jordgubben. Kan ju göra så här bara för skoj. Vi måste ju veta. Vi slänger den. Jag måste ju veta hur vi ska göra. Jag tror inte att det är så här om jag ska vara ärlig. Det var så, okej. Då är det hel jordgubbe som gäller på alltså. Det var jättekonstigt måste jag säga. Jätteskumt. Vi får göra mer såklart. Gör en jelly till och lika gärna. Eftersom att vi fick slänga en helt nu så gör vi så. Powder. Socker. Orange, lemon. Från två jordgubbar direkt. Jag lägger på för det spelar ingen roll. Så. Jag tar två tallrikar också lika gärna. Så
svana lite där i kylen. Så då har vi desserterna på en sida och maträtterna på en annan. Då är frågan, ska vi ta in en maträtt till eller hur ska vi göra? Ska vi se, vi har maträtter att kunna leverera då. Jag vet att hotdogsen är väldigt populär, men nu har inte jag gjort chicken wing, den där har inte jag gjort någon gång. Fried chicken. Vi har fried chicken, jag har aldrig haft den på menyn någon gång, så jag tänkte det kan vara kul att... Jag har aldrig gjort den heller, så det kan vara kul att testa något nytt, tänker jag. Vi har ingen kycklingfilé, så vi måste köpa kyckling. Det är frågan hur mycket... Två kycklingvingar. Vi ska kolla. Vi ska köpa kycklingvingar. Då. 100 spänn, det var ju faktiskt billigt. Det var ju inte farligt faktiskt. Jag tror vi har allting annat faktiskt i det vi behöver. Nu ska vi se här. Vi ska ta bread. Vad ska man ha tror jag? Det. Vi ska anta det. Så, vi ska ta flour. Det har vi här. Ägg, 3 stycken, det har vi inte. 2 där, vi borde ha något mer där. 2 ägg, 3 ägg. Vi ska ha 3 gram salt. Och så ska vi ha black pepper också, 3 stycken. Där ska vara det receptet. Okej, kicken är 2 stycken. Det är så här. Tar skålen, för nu ska vi doppa den här. Vi lägger i tösen. Vi har 2 kvar. Så, vi ska ta potatis. Lite alltihopa tror jag att vi kommer att behöva. Den ska vi inte ha mer. Men vi vill inte bränna nu, alltså det är att vi har koll på det. Så. Där så länge. Nu ska vi ha potatis. Vi ska ha sliced potato. Så det var väl 8 potatisar då, tror jag. Det är ganska mycket som fritt man ska använda. Så kolla om jag har använt alla perks. Det är inte kattmasen. Saker och ting. Vi gör så här. Vi lägger
lägger alltihopa de här på en bricka istället. Nu ska vi göra på fritten så vill jag inte bränna de här. 2, 4, 6, 2 tills vi lägger här ner. Det blir 4 måltider då, det är bra. Ska vi ha 8 pommes frites också. 4, 5, 6, 7, 8. Ursäkta, men hur fan kan ni brännas vid när ni ligger här? Nu fattar inte jag ett jävla dugg här. De här... Det här är ju en bok som sjunger något. Vi brända fast det är det här är ju en bubbelrum och de här blir inte ens. Ja, jag var i en bubb måste jag säga. Ja, det är som det. Det blir lite brända, inte mitt fel dock. Jag plockade ur dem därifrån, la dem på en plåt och la in dem i kylen mot längden. Så, vi ska ta den. Jävla skumt måste jag säga, men okej, det är som det är. Jag kan bränna fast om jag är inte ens i fritösen längre, men okej. Jag har lite bugg som sagt va. Ja, grill onion, vi ska ha onion. Det är 4 stycken, vi ska ha 8 stycken. Det går åt någon gång. 47 till 59 gäster som sagt var. Då har vi inte lagt den här på menyn än. Tror jag i alla fall om jag inte missar. F5. F6. Nu är detta fel här gjort för att det är 4. Det är så 2 på varje så det blir 4, jag har typ 4 för mycket potatis så mycket. Jag har gjort lite fel så jag nu. Jag har tänkt lite för mycket. Jag har gjort 4.
grilla pommes frites för mycket. Men det är skitsamma, det var att spara 4 stycken sådana som grillas. För att jag tänker på att man ska ha en till varje, men det ska ha 2 kycklingvingar på en tallrik, så att det blir lite annorlunda. Så, så ska vi ta och hacka dem. Brickan. Då har vi måltiden här helt enkelt. Ska ta och ta in med potatisen i kylen. Ska in med apelsinerna. Vi köper en till, tror jag. En frys till faktiskt. Det är mycket olika måltider. Vi ska ha en pommes frites. Vi ska ha 2 kycklingvingar som är brända helt plötsligt, bara för att vi ska ha onion. Jag vet inte om vi ska ha mer, så inte det här. Det ska vara den hela maträtten faktiskt. Vi ska dra in och det kommer på overcooked bara för att det är mer grillat än vad det ska vara. Lite tråkigt att äta vart så, men som sagt var inte mitt fel. En liten burk, så att bara för att jag inte plockar bort dem därifrån. Den ska in och då går vi upp till 66 gäster. Det kommer bli ett häkt idag. Overcooked som sagt var, det visste vi om redan innan. Så. Lägger den där istället. Fram och tillbaka. En. Här då. Där. Det går ganska bra kan jag tänka mig. Så då är vi redo för öppning. Allting är inne. Det här är ingenting som behöver ha kyla. Här finns ingenting som är inne i kylen heller. Så vi är klara för öppning. Ja, upp till 66 gäster idag då, så det kommer bli en hektisk dag. Riktigt mycket folk att göra. Vi kan anställa kanske en till, kanske. Så där tänker jag. Så lite mer pengar, men det är skitsamma, det har vi. Vi har 63 000 inför den här dagen. Påfyllda maskiner och alltihopa, så att nu får vi se vad man behöver då. Förbereda kanske det som går mest, jag vet inte riktigt vad som kommer gå mest. Det är 2 sådana, det är 2 ätningar som är kvar. Det är dessert direkt.
Du, vi hoppar över lunchen. Du med. Du har två sådana och två sådana. Och tre sådana. De är lätt att plocka in. De behöver inte ens ha, behöver inte ens ha värma upp. Nu behöver vi ha en bröd som den. Mm. Bra att stoppa in. Förberett så får jag trycka igång. Nästa gång, för det är bara en sån äten kvar. Hajden, den är några stycken kvar på. Det är jättekorta hjälp nu som går. Hajden, det får jag ligga någon kvar på. Hajden igen. Det var sista hajden som gick där. Än så länge har jag koll på det. Mm. Just det, det kan vi göra också. Det glömde jag att göra. Warehouse, station. Den, vi behöver köpa mer sådana för de som släpper dem. Går åt som små. Tallrikar. Man kommer få slut på tallrikar och då blir det inte bra. Så. Den. En kock som vi har dessert. Jag ska sno receptet här nu. Så, raspberry pie. Pie den igen. Sista Raptor Pien också som går nu. Den här kunden. Ska ha. Five chicken. Okay. 102 000. Raptor Pien, sista som har gått. Vill vi få med en ny. Där har vi den. Raptor Pien, varsågod.
stund kvar tills vi stänger, så att jag vill gärna inte placera ut någonting som vi inte behöver, så vi värma upp. Fried chicken är sista som går nu, Karolina. Några stycken här. Kringlor har vi. Raspberry pi har vi. Den har vi. Hur länge har vi allt? Den har vi inte. Den får vi stoppa in då. Tack och helst. Vi ska inte in om vi inte behöver. Så spara pengar. Man har kunnat sista en kvar på den. Det var någon som gick på kvinnorna som gick. Jag kan ta fram en kvinna till tror jag. Bara i mitten, inte bara gången. Var det allt tror ni? Här kommer en kund till här, en gäst till här. Ja, självklart för att vi har färg den. Den har vi inte färdig. Nu är det en ätning för den, det känns som det är inte fast. Den ska vi också ha. Tallrikarna att de ska är så jäkla stora. Självklart bara för att jag fick tag på det är så liten yta att hugga tag på som man missar liksom. Så jäkla typiskt, men ja, det är som det är ibland om man missar gäster som inte är nöjda. Jag förstår honom. Så the day is over. Vi ska ta och vi ska ta och slänga lite maträtter som är alla här gott. Bra, vi har 121 000. Det var väldigt mycket pengar vi fick in den dagen. Det var väldigt mycket som gick, väldigt många maträtter. Bra. Så, ska vi ta och stänga den där. Göra någonting. De var tomma, bra. Jag vill inte liksom riskera få maträtter körda. Varför diskar ni inte? Hallå, kom igen. Så, kom igen. Du kanske inte diskar bara för att du är full. Den andra var inte full. Jag ser att de inte går tillbaka med tallrikarna och fyller på själva. Det borde de göra, det ska de göra, men det gör de inte, det innebär att man måste springa själv och ja, man har annat för sig som sagt. Så. Fortfarande helt tallrikar att plocka bort på den här sidan. Men en relativt lyckad dag måste jag säga. Mycket, mycket gäster och mycket mat gick vi åt nu också, vilket gjorde att vi fick lite pengar. Det är inte så mycket mer jag kan göra i min restaurang förutom att uppgradera bord, måla eller göra om dörrar och fönster.
det är ju inte mycket mer i spelet som är just nu. Jag har kommit typ till den bortre delen av vad som finns. Sen är det såklart maträtter man kan göra, men det är inte så mycket mer låsta föremål. Det är den där fryen, level 80, det är typ den som är kvar för mig att kunna få fram. Men jag hoppas på att det kommer komma fler grejer snart. Surface vi kan ta och uppgradera den där kanske. 100 000. Jag hade ju pengarna liksom. Mycket snyggare. Vi har ju ingen sån där än. Det kan vi kanske fixa också lika gärna. Vi ändrar igång. Outdoors. Inte outdoors. Signboards. Där har vi den. Sign backgrounds. Vi kan kolla vad som finns. Det ska vara fint med lite ljus också, tänker jag. Så. Vad ska vi ha då? Någon form av dessert, tänker jag. Som att vi ändå har ju ändå liksom lite kebab. Inte så mycket kebab längre heller, men någon form av dessertaktigt, tänker jag. Men där är ju ganska... Tänker jag, med tanke på att ha brödet, jag tänker, så är det ju ändå liksom någonting vi har. Ska vi försöka skriva någonting kanske? Hjorta. Color. Lite ljust kanske. Snygg stil kanske. Stilren, där var ju snygg. Den köper vi. Kanske en färg dock. Kör den. Så, och sen... Vad mer då, tror jag? Den där kanske. Ja, den ska ju inte vara där såklart. Men varför blir det så? Men jag vill inte. Ja, det här var ju lite kul. Så här. Vi vänder oss helt åt andra hållet. Än när det klickar på någonting, tror jag. Så, tack och lov. Då kan jag fixa det. Där dörren där någonstans. Så. Ska jag ha något mer kanske? Det där ser ju trevligt ut. Så där var det inte. Har vi ingången klar, tänker jag. Vi har uppgraderat allting som går att uppgradera. Det är bara borden egentligen vi kan uppgradera. Vi har 18 000 kvar. Jag måste ha lite pengar kvar så vi kan köpa matvaror, fylla på och baka nya delikatesser. Men vi ska avsluta den här dagen. Jag tänkte bara kolla att allting är inne som måste vara inne i kylen. Och det verkar det vara. Då gör vi så här att vi har betalat, allting är betalt bra, då gör vi en end of the game. Så ser vi vad vi är uppe i level och alltihopa. Jelen. Där, nu så. Vi fick 54 330, 69 maträtter och 59 kunder. Vad har vi tillgång till nu då? Nya recept igen. Mer
bakgrejer tror jag också vi hade. Vi har 6 nya maträtter, ska vi se vad vi har. Vad som var nytt, den där cupcake är ny. Den var inte för snitzel tror jag också ny. Mashed potato, cupcake har vi också. Ser ut som det ska vara choklad på den. Är det något mer som vi har som vi inte har gjort? Kan anlocka något mer tänker jag. Vi behöver göra den där, men jag vet inte vad vi behöver för att kunna komma dit. Vi behöver nog lite mer maträtter helt enkelt. Lite mer nya maträtter som vi inte har gjort. Men det var allt för den här gången. Jag tänkte att vi skulle avrunda här och ja. Vi är tillbaka igen nästa avsnitt, så tumme upp, klipp inte om ni ser mer. Prenumerera om ni är nya så ni inte missar några nya avsnitt. Så ses snart igen. Ha det gött allihopa. Hejdå!